Klokkerona? Ja, är det där? Så är det planen? Vi har en plan. När kan vi så på en gång tre eller hej? Ja, vi kommer klar nu. Ta i tillfälle och så kan vi prata. Ja, akkurat så. Right. Yes. Ja, nu just är.
Ja, det står där vid då. Ja, det står där. Ja, absolut. Hej då väntar han kommer fyra skip. Nej, alltså det var det lätt att att när kan ge vanta Lund där. Så är det. Ja. Från Fisherman och så till oljorna. Till oljorna, ja. För att så inte där vill rätta. Det är så svarta godle. Jag tror jag inte säga det var. Det var nog den hade största. Min battan har så sålt man där, så det var. Och jag ser för ut att spotmarknaden fisk i fisk. Vi kunde nog finna ju också sålt man där så att ni får lagt så vill jag helt för det spotmarknaden ändå. Och så hästar vattnen fyra är främjen hinder eller vad säger? Nej, det sista trutcher är lika men Sjöborg han är största batten, han är den bästa utgivaren. Han är i arbetsstaden nu. Så är det nöjt att komma med så framkomna och dyr och baton till att jag ska alltid oljebinden? Ja, det kan man nästan säga, ja, att det är nöjt. Men det kostar ju en extra möjlighet att få utlöja, ja. Nu huxar jag om att ta vid börja av framanda vinnarna vid gamla Kuba-vattnet. Ja, det var vakta på att det är så blöja till något annat. Det spärrar under däcket som vatten inte. Det var inte under vägen under däcket, det var inte. Vad ska du göra? Så sen sagt vad det är. Däcket här säger inte. Det är inmätaren. Ja, det är inmätaren, ja. Så att det är däcket här vill fullt av containern, där vet du. Det är för att cykla ut till bårtarnen. Vad är det till fullt av containern? Mamma sa det. Som är namnet så skilskolan på vi bara skilma. Hon kommer gasa där. Affärer gasa där. Det är mest avslutsplats i Sverige. Och så färd går man så bort i Norge så har hål här då. Och så är det hon först öde nu var det. Det är inte själv med det hon kommer knappt och så. Hon är stört om sig nu. Nej. Man just nästan på så roll. Det har väl så gott ut och alltså det men Ja, nu också säger om. Ja. Hon har inte mer bakgrund. Jag vill säga att efter Bjargigar är det rätt spännande. Det har lejt inte.
Han var tänka sig båda i huvudet. Men ringde bara, han var ju. Kan du säga? Bal har ju fiskat. Ja, ja. Och bin mig själva. Jo. Ja, vad var det? Ik help je. Det är också visst. Welkom in het ja. Det är nog rätt. Men du missförstår. Alltså, ja, men det är familjeställen. Ja, dat hier west. Ja, rest. Ja. Vilka sen kallt. Akkurat. Pappa.